Jonas Sjöstedt, vad säger du om den här partiledardebatten? Men jag tycker att den var bra. Den hade liv och lite hetta och tydliga motsättningar. Var det för mycket motsättningar rent av? Några gånger kanske för många pratade samtidigt, men jag tycker det är bra att skillnaderna kommer fram i politiken. Ebba Busch Thor, hon ställde frågan till Stefan Löfven om han ansåg att den som begår sexuella trakasserier eller övergrepp ska utvisas. Vad är ditt svar på den frågan? Så vi har ju en lag som gör det möjligt att utvisa lagöverträdare när man fälls i domstol. Det tycker jag är bra. Den används också. Jim Åkesson, han anklagade Jan Björklund i synnerhet och allianspartierna i allmänhet för att kopiera Sverigedemokraternas politik. Kan det ligga något i det? Ja, och det mest tragiska är att det har allra största effekt på migrationsområdet. Du, det senaste dygnet har en krönika i tidningen Aftonbladet varit väldigt omdiskuterad. Den handlade om Isabella Lövins utseende. Vad säger du om den krönikan? Jag tycker att den är sorglig och gammaldags. Ingen skulle skriva om mig på det sättet. Kommentera vad jag skulle ha för smink på mig eller hur jag ska ha mitt hår. Utan det är någonting som man ger sig rätten att göra när det gäller kvinnor. Det visar att vi har mycket kvar när det gäller feminismen i Sverige. Stort tack för det. Tack.